Välkommen tillbaka till mig, Smutsen, som spelar Bloodborne. Jajamensan, detta PlayStation 4 exklusiva lir. Här håller jag på BR över en god spelrunda, en god hunter. Ja, whatever. Vi kollade ju in lite snabbt det här området och vi upptäckte att det var ju två vägar att gå på. Man kunde ju gå ner och man kunde, såg ut som man kunde gå upp här borta. Ser ut som trappor runt den här. Jag har ingen aning vart det är. Jag dog ju och vaknade upp här. Och därför så går jag neråt. Det känns som att neråt är vägen. Okej. Inte lite crazy. Då har vi en item i alla fall. Än så länge har vi inte stött på någon monster här. Vi blev ju kommit till ett nytt område och blev slaktad liksom. Ta det lite lugnt. Det finns ännu ingenting i de här. Jag tror inte det kommer finnas någonting. Vi plockar upp det här. Friendside Cold Blood. Okej, ingenting må gå sönder. Vi tar det försiktigt här. Vi hörde ju någon kvinnoröst. Verkar som att hon sitter till höger här. Det verkar ta stopp här, så att det är, vi pratar med henne då. Tak. Okej. Where is the lady? Please leave me be. Don't take me. Vi ska se om man kan få in någon lite bild på henne här. Sitt och ber här. Vi prövar den till då, se om hon säger samma sak till en gång helt. Yes. Och då är frågan om jag ska... Ah, vad fan. Det gick inte här, jag slog henne men hon lever ändå. Vi ser om hon säger något nu. Nej, det är samma skit. Ja, ah, vi lämnar med kärringen här i fred då. Då gick jag väl kanske åt rätt håll om man ser till så för utforskandets skull, att jag inte behöver fundera på vad som finns här. Det finns ju några få vägar att välja mellan tidigare och gå innan vi kom till det här nya området. Som där vi dödade den här jävla varulven fanns det ju en dörr som man kanske skulle kunna ramla ner på. Ja just det, där satt ju du med huvudbonaden där. Ja. Den skulle jag vilja kolla till. Ska vi se. Inni, mini, mini, mo. Ta vänster som brukligt. Ta det lugnt här. Det låter konstigt. Sånt allt oroväckande. Bara kolla för säkerhets skull att det var samma skit här. Yes. Framåt eller fortsatt uppåt? That's the question. Vi tar en vända till i cirkulus uppåt. Låter som vassa tjänten. Nej, det var ju värsta kyrkligt. Det verkar vara stor grupp. Så vi går väl ner här. Jag bangar. Det var någonting. Jag tyckte det var någonting som swishade förbi. Och det är ju väldigt oroväckande om det var det. Oh fucking Christ! Släpp då för fan! Vilken jävla kärring! Ah. Okej! Okay. Vi kliver in och får halsen avskuren! Ah, ja. Nej, I'm speechless. Här smyger jag fram och bara tror jag koll på läget och kollar vänster så får jag halsen avskuren åt höger av någon jävla puckelkärring, jävla skit. Nej, jag ska inte stänga den där. Den öppnar den där jävla dörren även igen. Så.
Ja, men då vi prövar ett försök till på om vi kan ta hucklekärringen där. Hunchback fucker. Det ja, oh, det ser jag. Det är någon kärring som sprang förbi. Jävla brål, men det förtjänar de. Pebbles. Pebbles. Okej, de var två. Ena sprang förbi och lurade mig att du är ensam. Ja, vad skönt att jag fick ta. Det är värsta monstret där inne. Quicksilver bullets. Okej, vi börjar väl med lugnt och metodiskt. Does not open from this side. Okej, det är alltid oroväckande. Wow. Så. Blood vials. Stod det 6 tomme fan? Ja. Där framme står det någon jävel med... Några stod det, var fan fler än en. Det var de där jäveln jag fick stryka ut av förut. Hoppa lite här. Fick jag ner igen här, eller? Skit. Det känns inte som att jag riktigt är... rätt level för att vara där jag är. Fan vad de tålde stryk. Och vad gör man då? Jo, då kollar vi andra vägen. Skitkorvar. Skitkorvar. Svårdödade saker. Jag gillar inte såna... De finns för många utav i det här spelet. Okej, de där... man kan ju rusa in, men du vet, nu har vi koll på läget i alla fall en liten bit. Fan, nu känns det som att jag har kommit till ett svårt ställe. Det var inte det som tanken var. Jag vill rusa runt. Så lyssnar vi på kören här. Det går en där i alla fall. Kolla igen då. Ja, jag kunde ju slå ner honom på det här sättet i alla fall. Så vi ser om vi kan ta en till. Nej. Undrar vad han gjorde där. Nu tar vi en till här då. Kom igen nu. Yes. Oh. Kom igen nu, lite stamina. Stamina. Och sen. Aha, kommer du inte ner här? Du, den där liksäcken, den var lite uppkäftig. Ploppa ut våra. Så. Dog jag i alla fall? Det här kommer vara en episod av bara massa jävla död. Jag kommer få harva mig framåt här. Det är så fruktansvärt att veta att jag kommer behöva döda. Döda de där och sen kommer jag åka dit. Så kommer jag döda och så kommer jag åka dit. Det kommer verkligen vara en jävla trial and error. För det känns verkligen som att jag är fett underlevlad för att vara här jag är nu. Om jag säger så. Det är bara min känsla. För att det krävs så... Ja. Att jag har inte rätt liv och allt sånt där skit för det där. Men jag prövar ett försök till åt honom. Annars prövar vi på mig. Oh! Blood Echoes Retrieved, jag hade ju noll, så det var ju bra. Han kom från trappan här till höger. Kommer från vänster. Kom se. Kom se. Wow.
Wow. Så ja. Ha ha ha. Kom igen nu då. Var det inte så svårt? Jävla likmask. Bloodstone Shard. Stannar du bara där och tittar? Ska vi försöka ta honom här då? Hej på dig! Ja, skönt att vi fick ner i alla fall. Så att vi... Tar vi en till då? Jag tror den här spinattacken är användbar som fan här. Så länge jag lyckas träffa andra svingen då ramlar de ju omkull, så att... nu dog jag. Jag blev lite för kaxig. Jag gillar inte mobb som har en one-shot moves, alltså fucking Christ. Fucking Christ, det där är inte bra gjort av mig. Varför tog jag mig hit? Eller varför blev jag kidnappad hit? Oj, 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 oj. Det blir verkligen att vara mega försiktig hela vägen här. Plocka han i trappan, plocka han där ute. Här hade vi en checkpoint i alla fall. Skönt, då får vi vakna upp här. Då kan vi gå tillbaka till Hunter's Dream, men det gör ju ingen nytta mer än att åka farma. Här hade vi en note. Nightmarish rituals crave a newborn. Find one and silence its harrowing cry. A newborn? I de båda när det ser ut att bara vända. Vart tog den andra vägen då? Han gick ner för trappan här. Vi hade en dörr här, vi känner på dörren. Den stod inte öppen från this side, självklart. Vi hade en på andra sidan också, eller? Den stod inte öppen från this side, okej. Okay. Han sitter ett barn, aha. Är det demonen som behöver ha ett nytt kärring, eller ett nytt barn? De är två där nu. Jag prövar en gång till för vi borde ju vakna upp där. Nu ska vi se. Bra timing. Jag fegar lite här. Jag hoppar ner här för de kan inte komma ner så jävla långt här. Skit också. De tar så jävla mycket skada, gör de. Nu då. En död. Tack för det. Bloodstone Shard. Så det är i alla fall någonting när man... Vi poppar två till här då. Så ja. Ja, det här var väl lite fuskigt ställe att stå på, men vad gör man inte när man helt enkelt är för jävla dålig för att döda de här i övrigt? Alla sätt är bra sätt. Det är mitt sätt. Okej. Okay. Moon! Moon rune, acquire more blood echoes. More echoes from slain enemies. Det är ju rätt intressant. Kom inte högre upp där i alla fall. Trappan, då har vi vägen nedanför att gå här. Jävla dimma överallt. Ja, vad skönt att vi fick lite kontroll på läget. Vi vet om att de... Jävla lönnmördare står bakom... Jävla brål. Pebbles.
Shit, då springer jag runt och bara utforskar. Jag trodde att det var lugnt efter den här två. Stod en jävla lönnmördare där bakom pelan. Du ser lite läskig ut. Det är ju statyer. Ja. Ah. Det ser ut att vara statyer rakt framför. Jävla läten. Men jag hinner inte se något. Man har bara massa jävla läten. Så kommer de närmare och närmare också. Det är ju fan Miss Piggy tillbaka. Oh fucking Christ. Nu då. Ja, jag fick honom. Soft. Ja, då går mycket hälsa här. Bloodwild, så var bra. Fick några. Okej, tog vi grisen. Skönt. View notes. Behold a pale blood sky. Jag har ingen aning om vart det är. Det är det mest skrämmande är liksom. Vart the fuck am I? Och det känns liksom som att, okej, okay, jag kom ut här. De har liksom, det finns så mycket vägar att gå på här. Jag är fan inne i koll och det här är ju... Åh, men shit, där var det massa byracker med någon jävla svår monster. Ta åt vänster istället lite snabbt och bara kollar. Här har vi rörelse. Okej, det var en sån där. Sån här grej som ger lite bonus stuff. Okej. Open door. Okej, vad skönt. Då behöver vi inte gå igenom dem där varje jävla gång. Nästan att jag teleporterar mig tillbaka och ska kolla den där dörren. Det får väl bli nästa avsnitt om det här bara går åt helvete. Okej. Okay. Mer cold blood. Ingenting mer annat här. Nej, okej, okay, schysst. Vi börjar utforska, minimera området. Vägen till höger där med monster ska vi försöka ta. Det är mycket skithundar här framme. Det lät som när man gris hade återuppstått. Jag försöker bara lokalisera om jag känner igen någon landmärke eller något sånt där. Skönt med lite musik i alla fall. Tänker bortåt broar upp till. Jag funderar på vilken väg jag ska gå på också. Där har vi en massa hundar. Jag ger mig neråt här. Vi kollar till lite här neråt. Lite snabbt bara. Vi har två monster framme som vi ser. Det lär säkert finnas fler. Nu då. Ja då, de där har vi ta. Det är ingenting som kommer här nu rusande mot den. Okej, okay, schysst. Madman's knowledge. Madman's knowledge. Madman's knowledge.
Open gate och den var closed. Det såg jag att den var. Där hade vi monster. Just det, det var de vi såg förut. Black Hood Iron Helm. Ja, nu var Jargul Black Gloves. Den där måste vi kolla in här. Illa kvickt. Det var lite glitchigt här. Vi ska väl kolla till items då. Ska vi se. Vi fick en Jarnam Hunter Cap. Inte lika. Black Hooded Iron Helm. Physical Defense 60. Sen var det lite neråt. Mycket Frost Damage ner. Övrigt Fire. Nej men vi... Jag försöker köra Physical Defense. Jag kör på det tills jag... vet fel. Här har vi Slow Poison Assist. Det kan ju vara rätt bra ändå. Vi kör den här fan. Vi kollar in hela setet. Nu ska vi se. Det var någon Jargul Black Gloves också. Sen kollar vi in dojorna. Foreign Trousers var det inte. Det var Jargul Black Trousers. Åh jävlar vad schysst. Den här gillar jag. Här var riktig hunterkläder. Ja, den här var snygg. Nu går vi framåt och kollar lite åt det här hållet innan vi... Det var stopp här. Vad skönt. Det finns ingenting mer. Då ska vi kolla. Den var ju dörren var stängd. Så då kollar vi upp för trapporna lite snabbt. Hade vi en till items. Mer cold blood. Kolla åt andra hållet på en gång. Och du är... ingenting. Då är det stopp här. Och där uppe hade vi ju mobs nu. Så vi får räkna med att jag kanske behöver döda de där jävlarna nu. Jag slipper ju egentligen gärna de där. Undrar... Åh, vad bra. Usch. Nu ska vi kasta molotov på dig mer då. Du tålde inte så jävla. Eller du tålde den ganska bra ändå. Kom igen då. Yes, kom igen då. Så ja, nu då. Twin Bloodstone Charge. Då kan jag typ uppgradera ett vapen här nu. Eller det vapnet jag har uppgraderat här. För den behövde jag tre stycken. Vi hittade ju två sedan tidigare. Jag försöker bara kolla att det inte finns någon liten luring någonstans här. Nej. Fortsatt väg neråt. Men det fanns ju en dörr på andra sidan också. Den glider över där. Okej, då hade vi mer items. Och en dörr. Mycket items här. Twin Bloodstone Charge igen. På en som sitter och sover där. Schysst. Mer cold blood. Leder du ner till... Okej. Där leder ner till källaren. Pebbles och pebbles. Okej, det här leder ner till källaren. Då har vi koll på det. Då har vi öppnat den vägen runt också. Vi ner allihopa. Nu är fan 13 000. Okej, där hade vi massa dudes stående. Livsfarliga sådana. Jag
gäller att hålla koll på att inte någon kommer bakifrån och överraskar den här. Här sitter ni och vilar. Du bara såg så jävla skum ut. Så. Här hade vi en nu på G. Oh fuck. Nu då. Och bara jag slår ner honom så är det lugnt. Bara jag slår ner honom varje gång. Oh fuck, vad är det där? Vad gjorde du där? Åh, vad skönt. Det är nu jag brukar bli så här hybridgalen. Kom igen nu då. Åh, vad skönt. Sitta lite högt kanske, men... Yes. Slå, slå. Oh, ja. En till Twin Bloodstone Charge. De här alltså droppar då. Kan man farma Twin Bloodstone Charge om man behöver många ut de här? Det är rätt bra note to self grej att försöka komma ihåg att man kan göra det. Han står där och när man kan smyga på honom bakifrån är det jag tänker försöka mig göra. På, då tar vi den andra vägen runt. Bak. Oh man shit. Släpp honom ut härifrån. Och poppa, en till. Puff, fan vad nära jag var då. Trodde jag skulle dö där. Jag höll andan, det var panik. Han är här inne. Om någon kan. Nej, det gick inte. Skit också. Hahaha. Såja, jag nötte ner honom sakta, säkert. En till då. Så, dog han nu. 1300, det är rätt bra på den där. Twin Bloodstone Shards. Awesome. Och det var precis här. Man ser jävligt risigt alltså. Skulle kanske köra enhandare här med en fackla för att få lite bättre vision, men... Verkar egentligen... Jo, det var ett litet område till. Jag tänkte säga det. Undrar om det tar stopp här. Vart fan leder det här någonstans? Okej. Okej. Här kan vi hoppa ner. Jag känner definitivt inte igen mig, så det är ingenstans vi har varit tidigare på. Men då betyder det alltså, om jag skulle ta mig tillbaka till min lilla hubb, då kan jag ta mig in i kyrkan, springa ner och ta mig hit. Bara kolla det så att de inte, det är ingenting som lever så nej. Vi hade ju ett vänsterhåll att gå på också. Nej, vi hoppar fan ner. Även om det är lite mer definitivt så gör vi det. Vi har ju koll på hur vi kan komma hit igen i alla fall. Var det något som rörde sig där borta? Det var bara jag som såg i syner. Nu är det så här stort område, ser inte att det börjar bli så här bossfight-aktigt igen. Då hade jag gärna... Du, den där jäveln, jag är hundra på att den jävla klumpen kommer vakna till liv. Det är alldeles för stort yta för att inte vara någonting.
skit också. Jag skulle inte hoppat ner. Skulle gått och levlat upp istället. Den där klumpen lever. Vi ser att den rör på sig. Fuck shit. Okej, okay, det är typ en bossfight här. Fast jag kommer typ med största sannolikhet dö. Åh, helvete. Dark Beast Parl. Som är elektrisk. Oh Christ. Aj. Så. Ut. Ja, det, jag känner mig ganska typ rökt där. Jävla elektrisk boss, skitkorv, jävel, jävla rom, räckvidd. Ja. Frågan är om man nästan ska ge upp. Okej, jag kommer inte ens upp dit. Okej. Oh. För jag tänkte... Nej. Det är ingen mening att hålla på när man känner att man är för svag. Okej, nu borde vi börja vakna till liv i checkpointen. Då var ju 17 000 XP bortkastat. Finns inte en chans att jag kommer hoppa tillbaka dit. Då har vi en bossfight åt det hållet. Det där området är för svårt för den level och det vapnet jag har. Så att jag bojkottar det nu. Jag ska ta mig tillbaka till den här jävla dörren i tornet. Eller ner till botten där för att fortsätta utforska därifrån vi var. Ja. Ja, det får, that's it. Hur länge har vi spelat? 33 minuter redan. Ja, men så kör jag. Helt enkelt. Jag hoppar in här och sen syns vi när jag står utanför den där dörren vi föll förbi när vi dödade den här varulven. Det får helt enkelt vara det. Sen får vi fortsätta med Jahargul någon annan gång. Nu kan vi ta oss hit i alla fall. Yes! Tack för att ni tittade och så syns vi nästa avsnitt. Game on!